We will defeat the mercenaries. Comeback is real, my friend. We must move. Well, throwing a flashback. Tudo ancora. We will defeat the mercenaries. Okay, go. Don't snipe mid. Never mind, we work. Be safe. Let's go, my friends. Throwing a flashback. Nice. Under an arm. Throwing a flashback. That was a leg that down. For sure. Come on, let's go. Jag tar, jag går, jag köper inte ens vapen, jag väntar till någon dag. Just one beat. Don't flash me long. Don't flash. Be safe. Let's go, my friends. Nice. Flashback. En till B. Vad gör vi? Ja, du kan hålla lite teknik, Magdar. Så köper jag resten. Nej, jag köper AK och dödar han ute på lången här. Nice, det är bra. Ja. Jag missar. En lång, ja. Minus 64 på A-slop. En short. Terrorists win. We have arrived. Drag them from our land. Grab me. Nice, I'm gonna push along. Then peek, yeah. We're gonna flash. Oh my god. Stop, stop, eh? Deploying flashbang. Oh, come on. Oh, God. Ändå går jag in och spelar. Det känns som att bara då. Ja, han måste ut. Nicka också. Terrorists win. GG. Remember the... Bra. Vilka som hoppar. Snack. Oh, fick en röken. B. Nu är det mitt och mitt B. Oh, mina smoken. Maybe lower. Så jävla snyggt, när jag lägger den andra killen. Han går ner, Ben. Tog ner den, va?